Ja, nu hoppar vi tillbaka i fantasin och det fria sökandets perspektiv. Vi ska avsluta dagen med drömmen om rymden. Och det är Jerry Mäte som är forskare i litteratursociologi vid Uppsala universitet som studerar science fiction. Det är väl så vi tänker när vi tänker litteratur om rymden, även om vi hörde om Dagerman här. Jag vet inte om jag tänker på det sättet. Men särskilt under de senaste decennierna så har science fiction-litteraturen verkligen växt till sig på det här området och tar väl hand om många av våra både rädslor och förhoppningar kring rymden. Och det är det som Jerry ska tala med oss om. Varsågod. Tack. Jag ska fixa med PowerPointen bara. Ja. Människan har sedan urminnes tider blickat upp mot stjärnorna och drömt om rymden. Faktum är att man redan under antiken fantiserade om resor till andra himlakroppar bebodda av märkliga varelser. Det kanske mest berömda exemplet är Lukianos av Samosata som på 100-talet efter Kristus i prosaberättelsen En sann historia skildrade resor till månen och Venus och möten med en rad fantasifulla utomjordingar och rent av krig mellan olika himlakroppar. Själva rymdfärden i berättelsen genomförs med hjälp av en kraftig virvelvind som blåser iväg ett fartyg till månen. I själva verket kan man hitta en mängd liknande berättelser från medeltiden, renässansen och ända fram till upplysningen. Även om det är uppenbart att många av dem har skrivit, dem inte haft något annat ärende än att parodiera andra författares alltför fantastiska reseberättelser. I Lukianos fall rörde det sig om en satir på både Homeros Odysseen och andra mer samtida reseskildringar. Andra exempel på tidiga rymdberättelser är astronomen Johannes Keplers Somnium, alltså latin för drömmen, från 1608, där demoner i en dröm bär med sig berättelsens rymdresenär till månen, eller Levania som ön ute i Eten kallas. Eller Cyrano de Bergeracs L'autre monde från 1657, där huvudpersonen bland annat försöker ta sig till månen genom att samla dagg i små flaskor som man sedan binder fast kring midjan. Alla vet ju att dagg dras upp mot himlen när solen går upp. Ett senare försök med ett slags raketer lyckas betydligt bättre. Och väl på månen får han träffa dess fyrfota invånare som för övrigt har helt makalösa sångröster. Under de senaste 150 åren har den här typen av fantasier i första hand äggat science fiction-författarna som utifrån sin tids vetenskap spekulerat om olika sätt att ta sig ut i rymden. Men vad är egentligen science fiction? Vilken funktion har genren för sina läsare och tittare? Och hur har författarna och filmmakarna egentligen skildrat rymden, rymdresor och utomjordingar genom åren? Kan det vara så att dessa fantasier egentligen säger mer om sina läsare och tittare och deras rädslor och förhoppningar än om sin tids vetenskap och rymdforskning? Eftersom många blandar ihop science fiction med genrer som fantasy eller skräck så kanske jag skulle säga några ord först om vad science fiction egentligen är. Och hur det på många avgörande sätt skiljer sig från de här genrerna men även den litterära realismen. Ofta säger man att science fiction som genre uppkom först på 1800-talet när upplysningen och industrialismens genombrott började få följder även på konsten och litteraturen. Alltså det är egentligen först då en modern, rationell eller materialistisk världssyn sakta börjar breda ut sig även bland andra än vetenskapsmännen.
Och som det första verket brukar man ibland nämna Mary Shelleys Frankenstein från 1818. För den handlar ändå om en vetenskapsman som genom idog forskning lyckas med ett vetenskapligt experiment, nämligen att skapa konstgjort liv. Enklast skulle man kanske kunna definiera science fiction som en genre som sysslar med materialistisk spekulation. Den marxistiska litteraturforskaren Darko Suvin hävdade i sitt ofta anförda arbete Metamorphoses of Science Fiction från 1979 att det som utmärker genren är att den verkar genom kognitiv främmandegöring eller cognitive estrangement. Och med det här menar han lite förenklat kanske att science fiction skildrar en fiktionsvärld som på något avgörande sätt skiljer sig från vår eller egentligen författarens eller filmmakarens verklighet. Men att de här avvikelserna är baserade på någon form av materialistisk, rationell eller vetenskaplig världsuppfattning. Och det här då till skillnad från fantasy, sagor, myter eller skräck där avvikelserna nästan alltid har en övernaturlig förklaring. Eller realismen som försöker skildra vår värld som den är även om dess intriger och litterära gestalter oftast är rena fantasiprodukter. Det rör sig alltså om verkligheter som kunde ha inträffat och som kanske kan komma att inträffa även om det förstås inte handlar om något så enkelt som att gissa rätt. Att science fiction skulle vara en avancerad variant av stryktipset eller börsmarknaden. Det handlar om att sätta fingret på företeelser i samtiden. Att extrapolera tendenser. Att se oss själva ur framtidens perspektiv. Och kanske undvika en viss sorts framtid. En ganska vanlig syn på science fiction bland lekmän är att genren handlar om att gissa sig till hur framtiden ska bli. Och då också att värdet av äldre science fiction ligger i hur rätt författarna fick. Jules Verne hade rätt. Man kan bygga undervattensfarkoster. H.G. Wells hade fel. Det finns inga marsianer på Mars. Det här vill jag och ganska många med mig hävda är en feluppfattning av genren. Eller åtminstone en grov förenkling av vad vi sysslar med. För även om man kan sammanställa långa listor över uppfinningar som har förutsagts inom science fiction och hävda att flera science fiction-författare faktiskt har velat spekulera om i framtiden kommer att te sig, så kvarstår faktum att det finns tusentals, åter tusentals uppfinningar och fenomen inom science fiction som aldrig har och förmodligen aldrig kommer att förverkligas. Och det här har delvis att göra med att många science fiction-författare genom tiden har varit mer intresserade av att skriva äventyrsberättelser för underhållning än att sätta sig in i den senaste naturvetenskapliga forskningen. Men det har också att göra med att science fiction, i alla fall när den är som bäst, inte går ut på vare sig profetior eller eskapism, utan om ett ofta lekfullt och om en fortfarande ganska seriöst sätt att diskutera de stora filosofiska frågorna. Eller så kan då genren handla om att hålla upp en spegel för samtiden, att indirekt då kommentera sin samtid. Men vi får inte heller glömma att science fiction är en ytterst bred genre. Och det gäller kanske i högre utsträckning den skrivna science fiction-litteraturen än science fiction på film eller tv, i dataspel eller i serietidningar. Och science fiction-litteraturen rymmer i själva verket allt från äventyrsberättelser i rymden, som ofta kallas space opera, till några av våra viktigaste litterära verk, som Harry Martinsons Aniara, som vi strax ska återkomma till. Men först tillbaka till drömmen om rymden, som är anledningen till att jag kommit hit idag. Och kanske ska det påpekas att knappast all science fiction som utspelar sig i rymden, även om det är den jag ska koncentrera mig på, genom ett litet antal nedslag i en genre som har avsatt hundratals filmer och tusentals romaner och noveller. För många är det allra mest lockande med rymden möten med utomjordiskt intelligent liv. Och de här typen av berättelser kan man kanske lite förenklat dela upp i två kategorier. Där den första är vad man kunde kalla upptäcktsresan. Där människan reser ut till stjärnorna och upptäcker andra arter med vilka hon sen antingen upprättar fredliga diplomatiska förbindelser eller, vilket kanske gör sig bäst i en genre som under långa tider varit beroende av en kommersiell marknad med en relativt ung och manlig målgrupp, påbörjar ett långt och blodigt krig där man med olika tekniska medel försöker utrota varandra.
Den andra kategorin som jag nämnde, det är när utomjordingarna kommer till jorden. Och även här finns det två varianter, eller motsvarande varianter, som i upptäcktsresan. Utomjordingarna kan antingen vara illasinnade och blodtörstiga eller ett slags frälsargestalter som vill alla väl. Även om jag, som jag inledningsvis sa, har fantiserat om resor till andra himlakroppar ända sedan antiken och att författare som Voltaire i korta berättelsen Micomega från 1752 skrev om utomjordingar på besök på jorden, så brukar man säga att den som först utvecklade båda den här typen av berättelser är samma man som i princip formade hela den moderna science fiction-genren. Jag tänker förstås på H.G. Wells, som bland mycket annat skrev berättelser om tidsmaskiner, osynliga män och genetiska experiment mellan människor och djur. Mest relevanta för oss idag är förstås hans rymdfärder och hans berättelser om utomjordingar. I The First Men in the Moon, eller de första männen på månen, eller i månen kanske, från 1901, beger sig två gentlemen till månen i en sfär gjord av det pseudovetenskapliga ämnet kavorit, som då trotsar gravitationen. Väl där så blir de snart tillfångatagna av ett slags insektslika varelser som lever i grottor och tunnlar under månens yta. De kallas för seleniter efter titanen Selene, alltså grekernas motsvarighet till mångudinnan Luna. Bara den ena av dem lyckas fly och ta sig tillbaka till jorden, och den något excentriska uppfinnaren Dr. Cavour stannar kvar. Men han upptäcker till sin förvåning att det samhälle som seleniterna har i underjorden kanske inte är fullt så dumt, i alla fall jämfört med människans aggressiva, destruktiva civilisation. Mer berömd än den romanen är förmodligen hans The War of the Worlds, alltså Världens krig från 1898. Och den ansluter till en genre som var mycket populär kring sekelskiftet 1900, nämligen invasionsromanen, där det oftast handlade om hur ett land invaderade ett annat. Och de skrevs i syfte att skrämmas eller underhålla, och ganska ofta också för att äska pengar till försvarsmakten. I Wells fall är det uppenbart att romanen har ett tydligt politiskt budskap. Den högteknologiska invasionen från Mars, som romanen då kretsar kring, äger rum i Londons lugna förstäder, alltså mitt i det brittiska imperiets hjärta. Och genom den här romanen visade Wells sina landsmän hur det kändes att bli invaderad och koloniserad av en övermäktig fiende med tillgång till kraftiga teknologiska uppfinningar. Ungefär som britterna själva hade använt i sina kolonier. Många tänker kanske hellre på Jules Verne som den som uppfann rymdresan i litteraturen i romanen De la Terre à la Lune från 1865. Och när det gäller just Jules Verne och H.G. Wells så brukar det ibland berättas att de vars levnadsbanor överlappade med några år hamnade i bråk om den vetenskapliga halten i sina berättelser. Jules Verne hade låtit sina resenärer resa i en stor projektil avfyrad från en gigantisk kanon. Han anklagade Wells för att bara hitta på med den här pseudovetenskapliga metallen. Och nu i efterhand så blir diskussionen förstås lite lätt fånig eftersom ingen av deras idéer fungerar i praktiken. Men det är värt att lägga märke till att Jules Verne i sin berättelse trots allt i många detaljer kom kusligt nära Apollo-projektet. Den gigantiska kanonen står i berättelsen i Florida där tre astronauter ombord, och måtten på den här projektilen och månlandaren från 1969 ligger faktiskt ganska nära varandra. När det gäller den vetenskapliga halten inom science fiction är annars för de flesta med naturvetenskaplig skolning uppenbart att författarna ofta måste ge avkall på naturvetenskapen för att det ska bli några intressanta berättelser. För att man överhuvudtaget ska nå himlakroppar utanför vårt solsystem inom en rimlig tid så måste man resa med en otroligt hög hastighet. Och lämpligt nog så kryllar det inom science fiction av olika sätt på vilka man kan resa snabbare än ljuset. Man kan vika rymden, man kan utnyttja maskhål, man kan hamna i parallella dimensioner, ibland kallat hyperspace eller hyperrymden och liknande.
Och det är väl möjligt att man i framtiden kommer att skratta åt de här spekulationerna lika mycket som vi skrattar åt Cyrano de Bergeracs flaskor med dagg. Om man inte redan gör det, så där astronomer och astrofysiker emellan. Själva rymdresan har sedan Vernes och Wells dagar blivit så pass vardaglig inom science fiction att själva resan oftast inte är särskilt intressant i sig. Alltså rymdfärder är vanligen bara ett medel för någonting annat, för att nå en planet eller en civilisation eller för att hitta hem igen kanske. Och det är först när man på en resa stöter på hinder i form av utomjordingar, asteroider eller teknisk utrustning som havererar som det blir intressant att skildra. En sån berättelse där det själva resan som är målet är Harry Martinsons Aniara från 1956. Första bitarna skrevs redan 1953. Aniara handlar om hur Goldonden Aniara, alltså ett gigantiskt rymdskepp på väg till en koloni på Mars, hamnar ur kurs och börjar driva ut i rymdens tomhet. Rymdresenärerna försöker fördriva tiden genom att bli underhållna av Miman, ett slags superdator kanske man skulle säga då. Men Miman dör snart av sorg när det bryter ut ett kärnvapenkrig på jorden, eller Doris Dalar som det kallas. På den här bilden ser ni Magnus Gärnes sprängskiss av rymdskeppet Aniara som prydde Expressens mittuppslag i oktober 1956 när eposet utkom. Den här typen av banalisering av diktverket fick Olof Lagercrantz att gå i taket. Han menar att det hela var ett slag i diktarens ansikte. För Aniara var i första hand en symbolisk berättelse där rymdskeppet Aniara bör förstås som en symbol för jorden. På drift i en tom och meningslös rymd där människan fördriver tiden med konst, religion och sex i väntan på det oundvikliga slutet. Men faktum är att Harry Martinsson själv hade läst science fiction. Han ansåg själv, i alla fall under en period, att Aniara hörde till genren. Och mycket av det som ofta har betraktats som profetiskt i Harry Martinsons epos var vardagsmat redan i 1940-talets science fiction. En annan sak som var vardagsmat i den tidens science fiction var utomjordingar. Och här kan det vara värt att dröja lite vid en novell som enligt genrens fantaster och konnässörer måste räknas som en riktig milstolpe, även om jag tycker att den är ganska klumpigt skriven. Och det här är förresten någonting som gäller mycket science fiction, att berättelserna kan vara ganska dåliga rent litterärt eller estetiskt, men ändå kan innehålla idéer som är verkligt intressanta och värda att tas på allvar. Novellen är Stanley Weinbaums A Martian Odyssey som publicerades 1939 eller 34 i en amerikansk science fiction-tidskrift. Vad som var nytt i Weinbaums novell och som gör den faktiskt ganska läsvärd idag är skildringen av utomjordingarna. Novellen handlar om den första expeditionen till Mars och större delen av novellen kretsar kring en av besättningsmännens långa vandring under vilken då han stöter på den ena märkliga livsformen efter den andra. Och det som är revolutionerande i den här novellen är att utomjordingarna blir allt mer olika livet på jorden. Och då inte bara till utseendet utan också till deras sätt att bete sig och tänka eller kommunicera. Weinbaum har helt enkelt låtit det utomjordiska få vara helt annorlunda och obegripligt. Ute i rymden är inte människan, inte ens jordens växt- och djurliv, alltings mått längre. Gör man ett rastkliv och går framåt 6 decennier från Weinbaum kommer man till den kanske mest ansedda och berömda science fiction-filmen. Stanley Kubricks 2001, ett rymdäventyr från 1968. Med manus av Kubrick och science fiction-författaren Arthur C. Clarke. Filmen handlar om en expedition till Jupiter där man misstänker att det kan finnas spår av ett utomjordiskt liv. Och mest kände filmen förmodligen för att det finns en dator som heter HAL 9000 som havererar och dessutom har den ett vackert men ganska kryptiskt slut. I 2001 stöter människorna faktiskt också på utomjordiska varelser. Men det anmärkningsvärda är att de knappt visas. Man får se en svart monolit som man kanske kan tolka som deras kunskapsmaskin eller sond eller rymdportal. Och den syns i några centrala scener. Men det är i princip allt.
Stanley Kubrick var själv högst intresserad av möjligheten att vi en dag kommer att möta, i alla fall kommunicera med utomjordiska intelligenser. Och kanske särskilt vad det här mötet skulle innebära för mänskligheten som art. Svaret, och nu får ni två som inte har sett filmen hålla för öronen, är att det här mötet skulle innebära ett radikalt nytt steg i evolutionen. Med det stjärnbarn som filmen avslutar med att visa i omloppsbana runt jorden. Tematiken att ett möte med utomjordingar i praktiken skulle omkullkasta hela vår civilisation är inte ovanlig inom science fiction. Och särskilt inte i Arthur C. Clarks författarskap. I en av hans mest berömda romaner, Childhood's End, utgiven på svenska på 50-talet som jag menar, något tvetydiga titeln Mot nya världar. Där blir de utomjordingar som kommer till jorden i gigantiska tefat ett slags interplanetära barnmorskor. Alltså sakteliga gör de jorden till en utopi. Ett idealsamhälle helt utan krig, sjukdomar eller orättvisor eller lidande överhuvudtaget. Och när man har uppnått det här så ser de till att människan, precis som i 2001, uppnår nästa stadium av evolution, eller vad man ska kalla det för. Människan blir mogen för en annan existens ute bland stjärnorna. Så mötet med utomjordingar blir helt enkelt starten på en ny tidsålder. Något närmast religiöst eller messianskt eller en apoteos av ett slag. De senaste decennierna har rymden återblivit intressant för science fiction-författarna. Men inte på samma sätt som det var för 100 år sedan. Numera räcker det inte med en kort avstickare till månen och tillbaka. Utan ska man resa ut i rymden så är det minst Mars eller Venus som gäller. Och gärna också helt andra solsystem, flera ljusår från vårt eget. I Bruce Sterlings epokgörande roman Schismatrix från 1985 skisseras hur mänskligheten har lärt sig att manipulera inte bara naturens krafter utan också människokropparna till den grad att man kan fråga sig om de här varelserna som genom mekaniska, elektroniska och biologiska modifikationer fortfarande är människor. I den avlägsna framtiden i Schismatrix bor mänskligheten ute i rymden i gigantiska cylinderformade kolonier med konstgjorda ekosystem med små byar, skogar och odlingsmark. Olika kolonier har olika statsskick och hela mänskligheten har fragmenterats i olika klaner eller stammar eller företag som följer sina lagar och sina ideologier. Vad det handlar om att helt enkelt en multikulturalism dragen till sin spets och där varje människa är fri att manipulera sin egen kropp så att den ändrar form eller varseblivningsförmåga men också livslängd. Sensmoralen i romanen, den har influerat ganska mycket science fiction sedan dess, är helt enkelt att världen och livet saknar mening. Men att det är vi människor själva som är fria att skänka oss den meningen. Och även världsalltet och manipulera och omforma alltihopa. Och debatten pågår väl fortfarande om den här typen av sensmoral är mörk eller ljus. Om framtidsvisionen är någonting att eftersträva. Som sista här i denna kavalkad av manliga författare vill jag nämna några senare ord om den skotske science fiction-författaren Ian Banks som gick bort i våras. Men som ibland sägs vara den som tillsammans med Bruce Sterling drog igång de senaste decenniernas vurm för vad som en undergenre som ibland kallas för New Space Opera. Alltså äventyrsberättelser i rymden fast man försöker ta det på allvar. Alltså kanske Tolstojs Krig och fred i yttre rymden eller så. Vad som särskilt utmärker Banks romansvita om civilisationen The Culture är att romanerna är i grund och botten utopiska. Själva samhället The Culture, som sträcker sig över åtskilliga solsystem, är ett slags socialistiskt eller anarkosyndikalistiskt överflödssamhälle där alla tänkbara materiella behov är tillfredsställda och där artificiella intelligenser och avancerade maskiner sköter de flesta av de praktiska uppgifterna. Och där de genetiskt modifierade människorna är fria att syssla med allt från konst och litteratur till allsköns hedonism. Kanske är det här ett samhälle som vi redan kan börja ana.
eftersom vår tids jetset redan lever ett liv som inte är särskilt olikt detta. Men kanske är också ett försök att svara på frågan om hur vi ska inrätta våra samhällen och vår arbetsmarknad om 20, 40 eller 60 år. När maskiner och datorer möjligen kan sköta allt från jordbruk och industrier till transporter och serviceyrken. Vad gör vi egentligen om vi råkar bygga in oss i ett överflödssamhälle där alla är friska och ingen behöver arbete? Och kanske är det någonstans i den här formen av vilda spekulationer som man hittar science fiction-genrens egenart. Att den ganska vanvördigt och ofta lekfullt ställer frågor som mycket av den kanoniserade eller högt aktade litteraturen ofta inte befattar sig med. Vad är egentligen meningen med världsalltet, med människans roll i det hela och med den framtid som rusar emot oss snabbare för varje dag? Det svar som science fiction oftast ger är att världen är föränderlig, att dessa förändringar är materiellt betingade och att det är en följd av rena tillfälligheter att världen ser ut som den gör just nu. Allt kunde ha varit annorlunda, allt kommer ofrånkomligen att bli annorlunda och det är helt enkelt upp till oss att förändra världen så att den blir så som vi vill ha den. När vi spanar upp mot stjärnorna och fantiserar om rymden så är det kanske inte stjärnorna, planeterna och nebulosorna som intresserar oss mest, utan vi själva och vår plats i universum. Tack. Stort tack. Frågor? Kommentarer? Bengt. Du nämnde inte Stanislav Lem. Nej. Vill du kommentera hans insatser här? Var ska vi börja? Lem är väl mest berömd för en roman som heter Solaris som kom tidigt 60-tal och som kanske kan ses som en parodi på hela det västerländska vetenskapliga projektet. Det handlar alltså om en planet som heter Solaris som man kan enkelt säga att en havsplanet som man inte riktigt förstår sig på. Trotsar alla försök att förstå hur, om det är ett ekosystem eller om det är en tänkande intelligens eller någonting sånt. Och man har då i decennier försökt föreslagit teori efter teori men misslyckats. Och själva romanen skildrar en psykolog som skickas till en forskningsstation där, som har slutat svara på anrop och där forskarna har blivit galna helt enkelt. Det är en väldigt mörk bild av den västerländska vetenskapen. Men det här är ju jätteintressant, för du slutade med att säga att mycket av science fiction-litteraturen har den här slumpen, alltså att det inte är... Och är det en vetenskapskritik, hela genren på något sätt? Eller det är ju samtidigt en flört med vetenskapen, alltså åtminstone den här teknologiska delen och så samtidigt den här fundamentala liksom vetenskapskritiken, både... Inga lagbundenheter här inte, men... Och sen det, också att det är ofta... Ja, hur är det med det? Det är en väldigt svår fråga, för att genren är så pass stor. Traditionellt skulle man kunna säga att mycket av den populärlitterära science fiction är en teknikfetischistisk och teknikhyllande litteratur där man reser ut i jorden eller ut i rymden och möter andra civilisationer och bygger nya samhällen. Men mycket av det mer seriösa, eller den kanoniserade science fiction-litteraturen som litteraturvetare faktiskt forskar på, är ju pessimistisk. Och där finns det säkert vetenskapssociologiska förklaringar varför man lyfter upp en viss litteratur som kanske bekräftar en humanistisk skepsis eller så. Till exempel Solaris, men även, nu nämnde jag mest män i mitt anförande, men Ursula Le Guin är en fantastisk feministisk science fiction-författare också. Det är mycket av det vetenskapskritiska som anses bra av litteraturforskare, om man säger så. Sen, ja. Men du går, jag får fråga henne, jag kan inte låta bli. Alltså när, att de ser så lika, att Apollo ser så lik ut. Alltså, så. Hur mycket, och det kanske är en fråga till Bengt också. Hur mycket, för det ligger låg lite i det du. Hur mycket inspireras vetenskapsmännen av de här utopierna, fantasierna i litteraturen?
Alltså, är det så att man lär sig av? Kan du fundera på det så kan vi ta den där frågan först. Det var ungefär samma tema, för du sa att man har förutsett många saker inom den här genren och det har verkligen blivit verklighet då. Men jag skulle vända på frågan, vad har man missat så att säga? Vad är det för någonting som har sett dagens ljusroll som den här litteraturen inte har hittat så att på så att säga? För jag har ofta att verkligheten överträffar alltid fantasin. Vad har man missat så att säga? Just det uttalet gäller inte science fiction, men man har ju missat saker. Några av de saker som man brukar lyfta fram är feminismen till exempel. Alltså att den skulle ha en så stor betydelse under 1900-talet var det ganska få som trodde i de här populärlitterära tidskrifterna som riktade sig till unga män till exempel. Datorrevolutionen eller PC-revolutionen på 80-talet var man inte heller riktigt med på. Och medieteknik överhuvudtaget är någonting som man har varit dålig på. Det finns ganska många science fiction-berättelser där man reser i rymden fast man har stora transistorrör eller man har räknestickor och man har kassettbandspelare. Och, alltså den typen av vardagsteknik som man verkligen inte har förutsett att den skulle bli mindre och betydligt mer pålitlig än den var när berättelserna skrevs. Kan inte jag få svar från... Ville du svara på min fråga som jag hade till Bengt? Det kan jag göra. Jag har hört och diskuterat det där ganska många gånger. Och det finns ganska många olika åsikter om i vilken mån det finns ett samspel. Klart att det finns något slags samspel. Men exakt hur det går till är svårt att bevisa annat än anekdotiskt. Men det är många ingenjörer, många tekniker som har inspirerats av science fiction till att bli intresserade av naturvetenskap. Men sen en annan sak om det är exakt design eller uppfinning som har kommit från science fiction eller inte. Men att det har tanken med science fiction, tidskrifterna på 20- och 30-talet var ju också att få unga män intresserade av teknik. Problemet var att de flesta blev intresserade av att bli science fiction-författare istället. Men... Får jag bara säga där att det är väl inte fel att se Apollo-projektet som väsentligen ett stort retoriskt projekt, en gestik som är politiskt motiverad. Och i så fall så är det ju viktigt att folk i allmänhet, i varje fall elektorväljarna, ser att det här är verkligen rymden och rymdforskning. Och de visste ju hur det såg ut. Nämligen de hade läst science fiction inklusive Jules Verne. Så att det är väl ganska rimligt att säga att ska vi göra en månlandning så ska den vara så lik Jules Verne som möjligt. För så ska det ju vara. Annars gör det inte intryck på väljarna. Ja, så du tar in... Ja, just det. Det är politiken och därmed indirekt en vetenskap som föds inom det politiskt styrda. Mycket intressant. Mm. Ett av mina favoritexempel är annars en Ray Bradbury-novell från 53 som heter The Murderer, som handlar om en man som tröttnar helt på tekniken för att alla sitter och pratar i små armbandstelefoner på bussen. Han vill bli satt i isoleringscell, han vill inte höra det här blippandet och ljudet, alla de här meningslösa samtalen han hör. Och frågan om den har inspirerat mobiltelefonsforskare, det får det i alla fall ganska ironiskt. Ja, men han var klok på något sätt. Ja. Ja, varsågod. Ja, det finns ju nu någonting nytt i det här. Vi har science fiction och det är väl ingen som tror att science fiction skulle vara vetenskap, utan det är någonting projektion för det. Men i senare tid så har ju kommit någonting nytt som är någon sorts shit emellan dem. Och det är det så kallade virtual reality. Och virtual reality, det är ju förbanne mig inte reality. Men det är jävligt nära. Så när man gör en film om hur dinosaurierna rör sig och går, det är ju inte sant. De har aldrig gått på det där sättet. Men gränsen suddas ju ut mellan vad som är direkt påhittat och vad som är jädrigt snubblande verklighet. Och det får ju människor att ofta inte förstå vad som är reality och vad som är virtual reality. Och då är det många grejer i samhället som åker snålskjuts på det där. Va? Och förstår inte när man gör prediktioner och det är stora jätteprojekt som egentligen är vad de pratar om är rent strunt. Men det är paketerat på ett sätt så att det blir förföriskt. Och egentligen är det virtual reality och det är inte alls reality. Men det kommer in någonstans här emellan på ett, tycker jag, intressant sätt som man inte ska glömma. Vad säger du? Ja.
Alltså, du kan få tänka, för vi har två frågor till. Ja. Vill du tänka så länge? Där, längst upp där och så där. Jag vet inte heller. Ja, jag hade bara först en kort kommentar om virtual reality. Alltså, jag tror du blandar ihop virtual reality med det som kallas alltså, datorsimulering, liksom, skapa bilder i datorer. Virtual reality, det är när man har på sig en form av glasögon och upplever som om man själv är där. Jag tänkte bara nämna ett exempel på en stor sak som science fiction missade. Det var uppe för några minuter sedan. Det här med Sovjetunionens fall och kommunismens kollaps. Alltså så sent som 1989 så kom det science fiction berättelse som berättade om hur om 20 år i framtiden skulle Sovjetunionen och USA åka till Mars och så vidare. De missade det fullständigt, och Berlinmurens fall och allting sånt. Men sen ett exempel också på en intressant sak där science fiction kanske hade lite rätt. 1944 tror jag det var, så knackade FBI på dörren till redaktionen för tidskriften Astounding Science Fiction, som leddes av den legendariska redaktören John W. Campbell. Han hade just alltså publicerat en historia om någon form av atombomb. Jag tror författaren hette Steve Cartmill, något sånt. Jag kommer inte ihåg vad historien hette nu, men det där går att slå upp. De hade alltså det här topphemliga Manhattan-projektet, och Campbells tidskrift hade alltså publicerat en historia om en atombomb med många, många tekniska detaljer som precis stämde överens med Manhattan-projektet. Och redaktören tog sig in till förhör och så vidare. Och till slut så lyckades han övertyga de här agenterna om att nej, jag har bara använt öppna källor, det som var känt om atomforskning och så vidare. Sen har jag bett en av våra författare att spekulera om det här. Men han gick i varje fall med på att sluta publicera atombombshistorier tills vidare, tills så småningom de började använda atombomberna. Så det var en liten intressant historia. Tack för mig så länge. Vill du kommentera mens Sofia går upp med den där? Ja, båda de här frågorna. Ja, jag känner igen den här anekdoten. Den är jätteintressant. Men samtidigt så kärnvapen inom science fiction fanns redan hos Wells i The World Set Free, tror jag, från 10-talet någon gång där. Så alltså, idén om kärnklyvning och energi och till vapenbruk, det fanns flera decennier innan Manhattan-projektet genomfördes. Ja. Hörs jag nu? Ja, jag tycker det var väldigt intressant den här sista diskussionen. Av virtual reality hörde vi fick inte någon riktigt bra respons på det. Men jag tror också det är så att fantasi och verklighet blandas ihop, speciellt hos djupbildade människor, och en del av dem kommer också upp i maktposition. Jag läste, jag vet inte om det är helt sant, men jag skulle kunna tänka mig att det är sant i alla fall. Det är att Churchill, när de satte igång terrorbombningarna i Tyskland, hade en bild av att befolkningen i städerna skulle faktiskt fly städerna under den här massiva bombningen, och att det var en hel felberäkning. Det skedde inte. Och det kan ha kommit av att Churchill själv hade läst Världarnas krig, där det scenariot spelades upp. Så jag tror att det är en mycket intressant dimension att hur man tänker och utvecklar sitt tänkande står helt enkelt i relation till vad man har tänkt på. Och har man läst böcker och så vidare, så blandas det in i hur man hanterar frågor faktiskt i riktiga livet. Så det tycker jag är faktiskt någonting vi bör fördjupa oss i här. Mm. Tack. En intressant sak där med Världens krig är den här berömda radiodramatiseringen från hösten 38, tror jag, med Orson Welles. Den sändes i amerikansk lokalradio, var det faktiskt. Och enligt myten så blev det panik på gatorna. Folk tog livet av sig för att man trodde att marsianerna anföll, för att det var ett slags fejkade nyhetssändningar. Och det visade sig i efterhand att det där stämmer inte. Det fanns inte folk på gatorna som flydde städerna efter den här radiosändningen. Och det fanns inga självmord som kunde kopplas till den. Och folk blev inte ihjältrampade på gatorna. Utan att det blev en sån... Så mycket skriverier om det där i tidningarna var för att tidningarna ville diskreditera radion. För att det var ett krig mellan två olika medier, snarare än mellan två olika världar. Så att tidningarna överdrev det lilla de fick höra, att folk blev lite oroliga. Så blåste de upp det.
det är i alla fall det senaste i forskningen om Wells världskrig. Ja, flera frågor. Det kan nog vara dags att runda av. Det har varit en lång dag. Jag vill tacka er allihopa. Jag tycker det har varit intressant för att bara ta tag i det här sista. Fantasins mycket dubbla roll och förhållande till vetenskap. Vi har talat om hur fantasin driver nyfikenhetsvetenskap, drömmar och vetenskap och hur vetenskapen föder nya fantasier, men också hur de kan stå i ett ganska spänt förhållande till vetenskapen. Jag håller med dem som här har sagt att det är definitivt ett tema som borde fördjupas. Vi har talat om makt och vetenskap och makt och kunskap, och vi har ju framförallt talat om människan och rymden och att vi måste ha alla de här vetenskapliga och konstnärliga perspektiven med oss när vi förstår det. Jag vill tacka alla som har varit här hela dagen, bidragit så fantastiskt fint till en diskussion, och inte minst tack till våra föredragshållare. Jag hoppas att vi fortsätter. Vi har inte temat klart för nästa kvartalsseminarium, men det är precis så här jag hoppas att vi ska fortsätta med flera perspektiv runt ett aktuellt tema, många kloka inlägg. Jag vill tacka er också, om ni vill i förväg tacka er eller uppmana er, ska jag säga, att om ni vill kan ni fylla i en liten utvärderingsblankett. Den hjälper oss i planeringen för framtida seminarier. Stort tack! Thank you.